De ställer inte upp. Nej. Jo, jag tror det beror på att när vi var där nu så var det en som hade skadat sig ganska allvarligt. Är det ett prank då? Nej. Vad hände med skadningen? Det vet jag inte, vi såg vad jag kom ut för på. Var det bara för att det var snö som vi skadade? Ja. Bladen är jättehala och en rejäl skada. Minst en rejäl skada. Kort att se så det gör att tyvärr blir ingenting. Så vi får packa ihop. Det är jättetråkigt för så är det ibland. Vi kan inte styra över vädret. Fy fan! Nej!